Efter fyra mord ute till havs börjar jakten på mördarna. No one is properly investigating this crime. They pull us over and we're done. På en laglös plats. It's a free for all out there. Helt utan rättvisa. I feel like we're getting close here. På de laglösa haven är ingen säker. Premiär måndag den 20 februari klockan 22 på National Geographic.